Okej, från det så går vi vidare med en annan discodänga. Vi kör på lite discolåten, det känns bra. Nu är det dags för våran provsektion. Ut och fightas lite grann. Lite skills. Så nu är det dags för lite kvart. Ja, jag håller på. Jaha. Det är skit. Det blir som film. Ja, som film. Farlig kung fu fighting. Okej, är det någon som känner till Lasse Berghagen? Fantastiskt! Nu är det ju juli, va? Men vi tänkte bjuda på en kväll i juni. Ja, det var en kväll i juni, då när sommar är som bäst. När hon dansade för morfar, som rullar allra mest. Hennes morfar satt och nynna på en sommarmelodi. Plötsligt spratt det till i kubben, han blev ung. Oh, I'm